boken som det här var avstamp i, som jag endast har ett exemplar här, som heter Titeln på föredraget. Den är ju glädjande nog för mig, men tråkigt om man vill köpa den, så är den slutsåld för tillfället. Men Karlssons bokförlag som ger ut den har lovat att komma med en ny upplaga, så jag hoppas att de tänker göra det. Jag kan ju på en gång säga att om någon får mer smak av vad jag skriver här efter detta, så finns det då en ny bok av mig nästa vecka ute på Karlssons bokförlag också, om ett delvis annat ämne, men delvis angränsande, som vi kan ta ett pamflett här om ni vill. Men idag, i eftermiddag, ikväll jag får säga, men det är eftermiddag fortfarande, så ska det handla om tempel och kulthus i det forna Skandinavien. Och det här är ju ett klassiskt ämne både för arkeologer och historiker och religionshistoriker, kan man säga, som har också förbryllat och sysselsatt forskare i långliga tider faktiskt. Och som delvis har fått både överraskande och traditionella svar på senare år, kan man säga, också. Början på det här får ju nästan alltid bli templet i Uppsala, för det är det som alla känner till och som är den här klassiska kult- och religiösa byggnaden från den förkristna tiden i Norden, och som både är känd och ökänd, får man säga, avfärdad och omhuldad genom forskningshistorien och ofta framlyft i populära sammanhang och så också, allra mest i nu nyöppnade Nationalmuseums entré, eller trapphall som det heter, Carl Larssons på sin tid beryktade målning där om offret av en av ynglingakungarna vid templet i Uppsala. Men det här är också en plats där man verkligen har velat belägga det här mytomspunna templet som ska ha funnits under vikingatider. Gamla Uppsala är ju en plats som överhuvudtaget är väldigt nära förknippad med hela centralmakten i det som blir det medeltida Sverige, Sveariket. Hur långt det går tillbaka i tidsdjupet, det är olika uppfattningar om det. Men myten om det i alla fall, och berättelsen om Sveariket, är långt tillbaka. Och att Sveariket och den här platsen Uppsala, som naturligtvis kollegor och entusiaster i Västergötland skulle ha en helt annan uppfattning om ibland om var det ligger. Jag kommer inte från Uppland själv som ni hör, utan från Östergötland, inte Västergötland. Men pratar man med västgötar så kan man få höra att man är någon form av bulvan för någon Uppsala skola och sådär. Vilket jag väl får ta på mig nu när jag är professor i Uppsala också. Men i alla fall, Uppsala är ju en mytisk plats när man kommer fram i den tid som de isländska sagorna och det skriftliga materialet vi har från gränstiden mellan medeltid och vikingatid när det finns. Och det här är av allt att döma berättelser som då fanns i en muntlig tradition och gick långt tillbaka i tiden. De flesta idag tror att det faktiskt går tillbaka till vendeltid och folkvandringstid, alltså kring 500 efter Kristus åtminstone. Sen ska man ju inte tolka det som historiska berättelser, för det är ju sånt som har traderats länge. Men man hade en kolossal förmåga av allt att döma i det förkristna skandinaviska samhället att bevara vissa traditioner, för man gjorde det i bunden form och så vidare, och hade en väldigt avancerad traderingsform för vissa berättelser, både religiösa sådana och sådana här episka historiska berättelser. Och en av de här berättelserna som finns det så kallade ynglingatal som de flesta vill förlägga till en norsk miljö då kring år 900. En skald som heter Tjodolf av Wien som ska ha varit hovskald till Harald Hårfagre enligt uppgift. Har då så att säga fäst, eller kommit med den berättelsen som sedan har fästs på papper långt senare eller på pergament. Och enligt det här så skulle då en mytisk Yngve Frej här då, som är stamfader till de här ynglingakungarna i Uppsala, har grundat platsen och templet då för mycket länge sedan. Och det här gör ju snarare Stula som mycket avsänd i sin ynglingasaga som är skriven på 1200-talet. Och det är bara ett exempel. Det finns ju många sådana traditioner där det framgår hur Uppsala kungarnas betydelse och så ynglingatal i sig då, den här berättelsen som är bevarad i Norge, men egentligen handlar om Uppsala kungarna. Den traderades i Vestfold, de norska Vestfoldkungarnas miljö, och det visar att de vill alltså ha sin härstamning tillbaka till de här Uppsala kungarna. Och det är i sig ett exempel på hur viktig den här platsen och miljön var, och det är att också Uppsala kungarna härstammade från gudarna, nämligen från guden Frej i första hand.
Men går vi lite längre fram i tiden så är det ju så att när man kommer fram i gränsen mellan medeltid och nyare tid och reformationstiden, då hade vi ju de första mera, så att säga, i modern bemärkelse historikerna som jobbade med det här. Och en av dem är ju vår sista katolska ärkebiskop, Olaus Magnus. Hans bror Johannes Magnus var den sista ärkebiskopen på plats, men Olaus Magnus blev i exil i Rom så småningom. Och där skrev han ju om sin historia om de nordiska folken som kom ut på 1550-talet. Och han är då den första som gör någon sorts beskrivning av Uppsala tempel på det här fantasifulla sättet. Och han gör det då utifrån den berättelse som den här kyrkomannen Adam av Bremen, som är den som egentligen är grunden för det vi tror oss veta om Uppsala templet historiskt. Hans beskrivning, och den är ju skriven omkring år 1075 och är då en berättelse om Hamburgbiskoparna helt enkelt. Och Adam av Bremen, han var aldrig i Uppsala själv, men han var god vän med den danske kungen som i sin tur hade varit i Uppsala och i sin ungdom, och han skulle då ha det som en, så att säga, andrahandsuppgift. Och Adams historia om det här, den har ju sedan långt fram i tiden betraktats som sanningen om Uppsala templet mer eller mindre, att det var så nära en ögonvittnesskildring man kunde komma då. Långt in på 1900-talet var det på det sättet. Och tittar man på historien kring det hela under stormaktstiden, när den väldigt storvuna svenska historien växte fram med Olof Rudbecks Atlantica och framförallt som det kanske mest slagkraftiga exemplet, så var ju Uppsala och templet centralt också. Templet i Uppsala blev ju inte bara svigarnas gamla centralhelgedom, utan i Olof Rudbecks så här mytologiska megalomaniska projekt på Atlantikan, så blev det också ursprunget egentligen till alla de antika kulturerna också. Så, och han hade många Täby utanför Stockholm blev Tebe, och han tänkte sig att Trögden utanför Enköping var till gamla Troja och sådana saker. Men det låter ju alldeles stolligt idag, men, och det kan få man säga att det var också. Men däremot, vad man glömmer lätt var att Rudbeck i sin tid, han var snarast mer effektiv och på ett sätt och seriös än många andra, för sådana här idéer fanns i många länder på den tiden. Va? Men Rudbeck fäste det på ett mycket mer slagkraftigt sätt i en historia då, som man vävde ihop i en helhet. Och Rudbeck var ju faktiskt en mycket framstående vetenskapsman. Han var ju framförallt medicinare, så småningom rektor för Uppsala universitet, och han var den som tillsammans med en annan forskare, men som först kartlade och upptäckte lymfsystemet i människan. Så att, och han byggde ju den anatomiska teatern, en av de få bevarade i världen som vi fortfarande kan se på universitetsmuseet Gustav Janum i Uppsala mitt mot domkyrkan. Så han var absolut ingen stolle, men i det här fallet så vill han göra fantastiskt mycket av Uppsala. Och ni ser då hans skisser då upp ur Atlantikan, och där medan han ju att grundmurarna då den nuvarande kyrkan var egentligen templet, och till yttermiddag visst var det ju då ett gammalt Apollotempel som var där i gruppen. Och här ser man ju också ur Atlantikan när han inför de då avlidna gamla storheterna i historien som Aristoteles och Platon och alla, så snittar han då på en kirurgs sätt, vilket han var, upp jordskorpan för att visa där hur den rena sanningen såg ut. Han var för övrigt också väldigt tidig med arkeologiska utgrävningar då, i det fallet utav ganska modernt snitt faktiskt. Den här historien om Uppsala tempel sen, det levde ju kvar, även om man kommer in i en nyare tid med upplysningstiden på 1700-talet och så var ju intresset för den här storvulna svenska historien, den var mycket mindre. Men tanken om att Uppsala templet och allt väsentligt i Adam av Bremens berättelse, att den stämde, den levde ju kvar långt in på 1900-talet. Och jag nämnde ju det här förut då, nationalromantikens betydelse, och i den slutänden då den här mycket beryktade målningen av Carl Larsson som egentligen kan stå som en inspiration till kulmen av det här, och också nedgången av berättelsen på ett sätt. Det här var ju väldigt omtvistad, det ska ju visa då att den här ynglingen, kungarna, offras här framför templet i Uppsala. Och templet skissar Carl Larsson väldigt mycket på, han hade olika utgångspunkter, stavkyrkor och andra traditionella norska hus från Telemark och så.
slutet av med blev någon sorts blandning mellan stavkyrka, norsk bondebebyggelse och en jugendvilla faktiskt på något sätt som man har där. Och sen blandade man allting från svensk bondgrad, allt från Dansågens lura till de här valsgärdehjälmarna, och det finns kvinnor som har samiska dräkter borta och lite allt möjligt. Det är verkligen ett mishmash. Varje detalj för sig är väldigt bra, men i sin helhet fullständigt vansinnig. Men som sagt, det är väldigt dekorativt. Och nu hänger den ju där. Den är inte hänga på länge, men var ju framförallt för att kungen var naken. Det var inte bra på den tiden, så att säga. Kanske den är ju heller att kungen naken i och för sig, men man ska inte offras på det sättet i alla fall. Men i alla fall, det här kan man säga att efter det här färgar ju människors bild av oss. Hela den här debatten kring den här målningen bland annat, det gjorde ju också det att hela tanken kring templet började lite grann knaka i frågorna. Var det här verkligen någonting? Och så här såg det ändå inte ut. Då fanns det något överhuvudtaget. Det är också så att Gamla Uppsala vet ju en hel del faktiskt om också från arkeologins barn. Och vad vi vet är ju det att platsen och kyrkohistorien inte minst, att platsen blir ju det första ärkesätet då i Sverige. Och det är 1164 som ärkestiftet förläggs hit. En väldigt stor kyrka byggs så småningom, var vi bara har en mindre del kvar idag efter en brand på 1400-talet. Det var mycket större katedrallik först. Sen har vi ju då högarna, de här kungshögarna som hela tiden i traditionen har varit kungshögarna. Ibland också de hedniska gudarnas högar eller ynglingar, de mytiska ynglingar, kungarnas högar. Och kyrkan och högarna finns ju kvar än idag som ni vet, och ganska tidigt i arkeologin så grävde man ju också ut två av dem. Östhögen allra först 1846, de man gjorde med gruvarbetarhjälp, en tunnel in i högen så att som med träfodring och sådär och balkar i taket som sedan var öppen i 10 år ungefär, som man gick rakt in till gravgömman där och som man ju trodde skulle vara lite påkostad. Det var den också, men det visade sig att det var en kremationsgrav, att allt var väldigt sönderbränt och så att det fanns en viss besvikelse ändå. Sen öppnades den här västhögen, den största av dem, 1874 i samband med att en av de första stora arkeologiska internationella konferenserna som var i Stockholm då. Och man gjorde det som en amfiteater den gången, och det sägs att de här delegaterna från konferensen, de var där och fick så att säga sitta och titta på här lite när arbetarna grävde sig ner mot den gamle Sveakungens grav då, som visade sig vara lika sönderbränd som den förra då. Men det här var ju magnifika gravar ändå. Vad man kunde se var att det var ju enorma gravbål som var på platsen. En tidigare kollega till mig, Sune Lindqvist, som var professor i Uppsala på 30- och 40- till 50-talet, han skrev ju om det här på 1930-talet, om de här kremationsanläggningarna som hade varit något alldeles enastående på platsen. Så även om det inte är mycket kvar av begravningarna, så var det oerhört rika gravar där från början. På senare år har det också undersökts en hel del kring den norr om kyrkan i Gamla Uppsala. För där finns det som kallas för kungsgårdsplatåerna. Det är alltså några husplatåer, väldigt stora platåer som är helt konstgjorda har det visat sig. De är alltså 7 meter höga och mer upplagt, alltså byggt under av allt att döma folkvandringstid, alltså sent 400- eller 500-talet framförallt. Och sen har man bytt bebyggelse där, visar sig som har funnits på 600-talet, 700-talet. Men som sen försvinner Vadans tid, alltså när vi kommer fram till 1000-talet och templet beskrivs, då finns det inga spår där. Då är den borta, den bebyggelsen. På samma ställe så byggs dock under tidig medeltid sen ärkebiskopens gård. Och det är den ni ser rester av på den här bilden, när det grävdes av ett gäng från Uppsala universitet också. Under ledning av Jan Ljungqvist som är en forskare där, som håller på mycket med Gamla Uppsala. Och det var i sig väldigt spännande resultat, och en av de här halvbyggnaderna som grävdes där, som alltså är tidigare, alltså från 600-talet, den är ju en magnifik byggnad som mycket väl skulle kunna återspegla någon form av tempel eller kulthusfunktion från det tidigare skedet, men det återkommer jag lite till strax. Det här har man ju vetat om, alltså Sune Lindqvist som jag nämnde förut, han gjorde också en rekonstruktion. Vad ni ser i bakgrunden där är en gammal modell som alltid har funnits på instruktioner i Uppsala sedan 40-talet och sådär. Man gjorde en rekonstruktion på hur man tänkte sig templet. Så ni ser lite där, det är ju en ganska
en modell som är stor som ett bord ungefär så där. Där kan man alltså lyfta ut templet och sätta kyrkan istället. Det finns en modell där också. Men sen de här hallarna som syns där, de har inte grävt ändå, men det har visat sig att de där finns alltså där. Och det är riktigt, riktigt stora hallbyggnader, alltså 50 meters dimensioner på den. Och ni ser en arkeolog från Upplandsmuseet där, Per Frölund, gamla kollega som står i en, den här mest magnifika hallen som undersöktes då för 2 år sedan där. Har undersökts i lite omgångar, men det slutundersöktes då. Och som sagt, det visar sig att det finns ju alltså bebyggelse, men däremot från vikingatid och Adams tid finns det inget egentligen som har kunnat spåras säkert. Och det skulle ju kunna tala för att det här med templet är en myt, och i alla fall i den tiden. Och det är det man nu länge har trott, från att länge har trott att det inte var det, så från och med 1967 är ett märkesår där. Så att Sune Lindqvist som den här grävde faktiskt under kyrkan en gång i tiden också på 20-talet. Och då så hittade han stolpår, han hittade kulturlager där som han kunde, trodde han datera till Adams tid. Men så småningom, eller helt plötsligt 1967, så ändrade han sig och sa att det där var någon tidigare stavkyrka istället. Och det där var inte en slump, för att 1966 så kom det en väldigt inflytelserik bok av den här mannen, Olaf Olsen, som så småningom blev professor i medeltidsarkeologi i Köpenhamn, och hans riksantikvarie. Han levde till för några år sedan, som ni ser. Och han skrev en bok som hette Hög, Håg och Kyrka, alltså Harg, Håg och Kyrka. Harg och Håg är ju ett namn på förkristna kultplatser, enligt etablerade benämningar på det. Och i den här gjorde han en källkritisk studie där han i princip avfärdade alla spår av forntida kultbebyggelse i Skandinavien. Han sa inte att det inte hade funnits, men han sa att det finns inga säkra belägg för det. Det där blev dock en så slagkraftig tes, så att från att det han egentligen sa att det fanns några spår, så spreds en uppfattning om att det fanns inga kultbyggnader. Olaf Olsson hade bevisat att det fanns inga kultbyggnader. Och det var min egen, den bild jag själv fick på 80-talet när jag började intressera mig för sånt här. Att nej, det fanns inga kultbyggnader. Det var visat en gång för alla egentligen, med den här boken. Det där var ju ganska tydligt att det inte helt och hållet kunde stämma i alla fall. Så det här med kultbyggnader hade ju funnits i viss mån. Och så utvecklades en annan tanke, och det var det att de här stora hallbyggnaderna som börjar byggas omkring 200-talet efter Kristus, alltså under romersk järnålder, det händer mycket i samhället då. Mälardalen får ökad betydelse och det verkar komma en ny elit som uppför speciella hallbyggnader på platåer, precis som de här gamla Uppsala är. Och det var då forskare som tänkte sig att de här hallbyggnaderna, i dem fanns det förmodligen också kultiska funktioner. Inte minst en arkeolog som heter Frans Hersen, som har jobbat mycket med det där, en tes om det här att hallen hade en multifunktion. Det var både hövdingens säte och en sorts representationssal, men det var också en viktig kultplats då. Och då tänkte man sig att det kanske var den sån där byggnad som också egentligen Adam var ute efter när han beskrev. Det var ingen tempelbyggnad, men en stor hall som egentligen var både kanske kunga- eller stormannahall och representationsbyggnad, och hade också kultiska funktioner. För det är ju alldeles uppenbart att en del sådana hallar har haft det. Och de här hallarna kunde vara gigantiskt stora. Det här är den största som överhuvudtaget har hittats uppifrån ganska norrut i Norge, som ni ser, Borg i Lofoten. Och nu ska jag säga så här en gång att så här såg det inte ut när den hittades, förstår ni? Så ser det inte ens ut i Pompeji, men den har ju då rekonstruerats på plats, det är ganska ovanligt. Och det är alltså en jättelik byggnad, 700 kvadratmeter det här. Men det liknande hallar då som har funnits också, till exempel i Gamla Uppsala, på flera ställen i Mälardalen och inte minst i Östsverige faktiskt, där man har det som då förmodligen är vad vi har kallat för Sveavädret. Så visst skulle det kunna vara så att det var det här som var kultbyggnaden, och att det var det som också Adam så småningom menade. Men var det så enkelt då? Alltså om man tittar runt om i världen, det är så att
man tänkte sig ju då, Adam sa ju en sak va? Och sen fanns det då en äldre, det finns ju inte så mycket källor till den förkristna Skandinavien egentligen, men det äldsta vi har det egentligen är romerske författaren Tacitus då, som skriver sin Germania om germanerna utanför Rom år 98 efter Kristus gav den här boken i Rom. Och han skriver ju inte speciellt mycket om Skandinavien direkt, men han skriver ju om germaner och man har tänkt sig att det är ganska likartat där vid den tiden. Och han skriver om att germanerna hade inte som romarna, de dyrkade inte sina gudar i hus, de stängde inte in, utan de dyrkade dem i det öppna, i det fria, skriver Tacitus. Och Tacitus har varit kritiserad för mycket då, men av någon anledning så tog han till sig det där, så att det här Tacitus sa det var ju i sig väldigt jämt. Ola Bonsons bok så var det väldigt tydligt att då hade man inga fullt hus. Men det där är egentligen inget bevis. Om man tittar runt om i världen, jag bara visar några exempel här, från Pantheon i Rom till sådana här små kulthus i Thailand som finns i det här fallet på en bensinstation, till stora saker som Angkor Wat i Kambodja och indiska vediska offerhus som man har för eldoffer. Det finns ju kultbyggnader överallt samtidigt som man har kult i det fria också. Och Tacitus skrev ju aldrig något explicit om Skandinavien. Han skrev för övrigt i en tid som var nästan 1000 år före Adam och Bremen dessutom. Lika långt från Adam och Bremen som vi är ifrån honom åt andra hållet. Och tittar vi på Skandinavien i lite tidigare perioder, då kastar vi oss snabbt tillbaka till stenåldern här. Till 5000 år tillbaka till Västergötland och gånggrifterna där, de här megalitgravarna, kammargravar av sten. Så är det så att de här, man kallar ju dem ju gravar, men tittar man på vad det är egentligen så är det förvisso gravplatser, men det är ju många kyrkor också, inte minst söderöver om du tittar ut i Europa med alla reliker och så också. Men de här är inte bara gravplatser, utan man har haft dem som offerplatser också. Det hittas ofta mängder med krossad keramik och annat utanför ingångarna till de här. Och inuti har man då begravt i många generationer och sen har man uppenbarligen haft ritualer för de döda. Så skulle vi inte gått och kalla det här för grav från början som man grav, så skulle man lika gärna ha sagt att det här var en liten tempelbyggnad från stenåldern. Och då hade man ju hamnat i ett helt annat läge, för då skulle man ha tänkt det här för 5000 år sedan här och frågan skulle vara till ett annat läge. Och det här är inga småsaker man har gjort, det här är inget man slänger ihop liksom i en hast, bara ett par personer eller så. Och det kan man se genom sådana här etnografiska analogier, inte minst som en fin att utgå från som arkeolog. Även om det kan kritiseras också naturligtvis. Och det här tycker jag är en ganska rolig bild som är bara tagen för drygt 100 år sedan i Indonesien på en ö. Där man faktiskt fortfarande då in i modern tid, ön heter Nias, har byggt sådana här megalitmonument som har faktiskt skett på flera håll i världen. Och där kan man se vilka gigantiska arbeten det var. Visst, den byggde man enligt uppgift här. Det är ett gammalt foto från 1915 då, och det ska ha tagit, byggande megalitgraven där ska ha tagit 525 personer 3 dagar då, och det är ju något i stil med de där gånggrifterna och så. Det är ganska fascinerande, för man kan tänka sig liksom hur sådana här samhällen var organiserade med någon big man eller hövding där som till och med i det här fallet stoltserar uppe på stenen där för att visa hur stor han är liksom i sammanhanget. De får inte bara konka stenen, de får konka hövdingen också liksom. Det är inte så stor skillnad i det fallet, men ändå. Tittar vi lite senare under stenåldern så har vi också kulter. Så har man vetat, alltså sen kort tid efter Ola Olsens bok, i alla fall inte tidigare. Och ett känt sånt här Tusterup som är ett hus från den så kallade trattvägarkulturen då. Det är samma kultur som de här gravarna, alltså den första bondekulturen i Skandinavien. Mellan 5000 år sedan och 4000 år sedan i runda slängar. Och det här är ett hus då som har fungerat som någon form av kulthus eller offerhus i anslutning till sådana här megalitgravar. Så det var ännu mer komplext än att de här gravarna var kultbyggnader i sig. Och hoppar vi sen ett par tusen år framåt ytterligare då, eller 1000 eller om 5000, så tar de till närheten av utav Gamla Uppsala, till en plats som heter Håga som är en mycket känd bronsålderslokal som ligger alldeles i utkanten av Uppsala.
också, som låg en udde i det forna havet egentligen år 1000 före Kristus, den här fantastiska högen som jag ska prata om här idag, byggdes på den platsen liksom på flera andra sådana här lokaler från bronsåldern, när vi är mitt i bronsåldern då, så finns det också speciella husgrunder som brukar kallas för Brobyhus, de här efter en annan fyndplats nära Uppsala, Broby och Börjesåken, där några av de första undersöktes. Man tror inte att de har byggnader med tak och sådär, fast ingen vet riktigt, men det är i alla fall någon sorts kultanläggningar som finns från den här tiden. Så att alldeles uppenbart även från den tiden så finns det sådana här konstruktioner som man skulle kunna jämföra med tempelbyggnader av något slag. Och det var egentligen lämningar från den där tiden som gjorde att jag själv blev intresserad av det här gång i tiden. För jag undersökte sådana här platser, alltså gravplatser säger man, eller rituella platser från framförallt yngre bronsåldern, om man säger från 1000 före Kristus och fram till 5-400 före gränsen till järnåldern. Och en plats som jag undersökte för 25 år sedan idag ungefär, heter Vingeby, som ligger lite norr om Norrköping. Det var för det här stora arkeologiska projektet som rörde motorvägen kring Norrköping, när det byggdes om till motorväg där. Ett motsvarande projekt som det som senare sedan har skett i Uppland. Man har dragit E4 genom hela Uppland där norr om Uppsala i ny sträckning, har också gett massor av ny arkeologisk information. Och i det här sammanhanget, och faktiskt då intressant nog, på flera andra platser i Sverige parallellt så hittades det en speciell sorts små byggnader i anslutning till gravar. Rekonstruktionen ser ni där nere, den kan ha sett annorlunda ut också. Men det var alldeles uppenbart hus som hade en speciell funktion i samband med gravritualen. De var inte gravar i sig, även om det låg gravar alldeles intill och i vissa fall även inne i de här husen. Det här var ett av de första som hittades överhuvudtaget. Ni ser hur det låg i en sorts påförd stenmatta här som man ser. Här åker man tvärs över nu idag, man åker förbi Norrköping. Och så ser ni i och för sig lite skissartad saker uppe med stolpor och sånt som låg under det här och andra konstruktioner. Det här huset som kunde rekonstrueras sen. Då vid den här tiden fanns det, det kom fram 2, 3, 4 stycken ungefär samtidigt. Idag så finns det, jag tror, ungefär 35 sådana här hus hittade på olika ställen. Och från perioden cirka 1000 före Kristus, 1100 före Kristus och fram till århundradena efter Kristi födelse är ganska likartat. De är ofta små, 4, 5 gånger, möjligtvis 6 gånger 8 meter ibland. Så det här är definitivt en sorts byggnad som fanns och den var helt okänd innan den började dyka upp arkeologiskt. Men i samma arkeologiska projekt så grävdes på en annan plats som heter Borg, som ligger alldeles intill Motala ström, precis söder om Norrköping. Precis där man åker över Motala ström idag. Det ligger en stor lagård om ni har åkt den vägen som fortfarande ser ut så här, där som ligger på platsen. Man susar precis över fyndplatsen med det här märkliga kulthuset som grävdes där 1992. Och det här var ett speciellt hus och då rör vi oss i vikingatid. Det här är en väldigt intressant och väldigt betydelsefull gård. Borg är ju ett namn som i sig blir som Borg i Lofoten heter, om vi tänker på den platsen jag visade förut med den här stora hallen. Den här platsen heter också Borg och under medeltid var den en riktig storgård. Den tillhörde bland annat kung Magnus Eriksson på 1300-talet och spårade där bakåt. Men vid den här tiden då, på 800-talet efter Kristus, så fanns det en väldigt speciell liten byggnad som grävdes ut av kollegor till mig på den här tiden på den där platsen. Som fick faktiskt många religionshistoriker också att ändra uppfattning ganska snabbt på det här. Intressant nog, som det ofta är i arkeologin, så grävdes det ganska samtidigt också på en plats som heter Sanda här i Mälardalen. En nästan identisk byggnad. Det är alltså en ganska liten byggnad också, det här 6-8 meter. Verkar vara timrat, vilket var egentligen ingen som trodde att man gjorde under den här tiden på vikingatid. Nu har det visat sig att det där går djupare tillbaka kanske. Men så fanns det också en altarliknande konstruktion där inne. Och i anslutning till det här huset, förutom att det fanns en massa ben som var spjälkade och ben från olika djurarter som var till synes offrat på platsen, så fanns det också ett annat speciellt fynd som dyker upp i sådana här miljöer, har visat sig. Och det är sådana här amulettringar, alltså små järnringar. Det kan inte förväxlas med det som kallas Torshammarsringar, även om de säkert kan ha en viss koppling till varandra, eller kanske till och med stor koppling till varandra.
Men de här är alltså små järnringar. Många tycks vara symboliskt sammanfogade som två små symboliska skäror. Kanske symboler för fruktbarhetsguden. Sen finns det alltså små symboler på dem. Ibland ringar som ju också är en symbol i sig. Ibland finns det små spjutspetsar som skulle kunna vara Odens symbol. Och det finns annat på dem. Ibland oftast ganska svårdefinierbara saker. Men de här finns alltså i det här fallet då det drygt 90 stycken så hade det. Det har ju kommit flera platser på senare år med såna här. En sån är en plats som heter Ullevi och Plassbro som grävdes för några få år sedan. Och en annan plats som heter Hjulsta här utanför Stockholm där det har kommit ännu flera såna här. Och också spår av rituella byggnader. Men på 90-talet, 92 framåt, så skiftade det plötsligt här, för det blev så uppenbart att visst fanns det kultbyggnader även från Adams tid. Och de här fynden av ringarna har också kopplats ihop med det här. Det finns ju visserligen bara en sån här avbildning på en bildsten från Lärebro på Gotland då, där man har en procession med en ryttare som skulle kunna vara Oden eller skulle kunna vara en storman av något slag, och sen så går det figurer så här. Vi ser att de håller upp såna här ringar. Och här är ju en arkeolog som har försökt göra en motsvarande gest med hur det skulle kunna vara. Ingen vet ju om det här är såna här ringar och hur de har använts, men de har haft någon funktion i kulten av allt att döma. Och kanske har man liksom rasslat med dem i vissa ritualer, ungefär som någon klocka då i andra kulter och så. Det är, men ingen vet som sagt, men det är ju något, det ser i alla fall. Det skulle vara en väldigt rimlig hypotes i alla fall att det var så man gjorde på den där bilden. Efter det här har det också kommit det absolut mest spektakulära kulthuset, eller som så där det verkligen är motiverat med ordet tempel faktiskt också, som finns ifrån Skandinavien, och det är ju nere på utanför Lund, i Lunds föregångare Uppåkra, i sig en helt enastående plats med lång kontinuitet från 200-talet, romersk järnålder, och fram till platsen överges, och det kristna Lund anläggs i slutet på 900-talet då. Där hittades kring millennieskiftet en byggnad som ser ut på det här sättet. Ni ser själva grundplanen där uppe. Det är inte så långt det här huset, det är för att det är 12-13 meter och sånt där. Och sen är det då uppbyggt med takbärande stolpar, väldigt kraftiga sådana, vägglinje. Och det har då rekonstruerats på ett sätt som ni ser det nere. Det är inte en slump att man valde den rekonstruktionen som jag förresten kommer till. Att man vet att det här var en rituell byggnad, det beror på också lämningar där inne. För det första har byggnaden byggts om på exakt samma plats i många hundra år. Från 200-talet ända fram till vikingatid. Och i den här fanns också ett fantastiskt fynd i form av de här deponerade kärlen här som är av väldigt speciellt. Så det här är ju ett senromerskt eller bysantinskt glaskärl som är en väldigt speciell guldbelagd bägare där med sådana här djurornamentik beslag av guld på den. Fanns mycket mera med depåer och sånt runt omkring, det är en vapenoffer, det får annat runt omkring. Så det är ingen tvekan om att det här huset hade en rituell funktion. Och tittar man då på hur det här var konstruerat, så var det väldigt tydligt att det påminner extremt mycket faktiskt om en annan sorts byggnad som vi känner till, men som vi gör från kristen tid, nämligen de norska stavkyrkorna, eller stavkyrkorna. De är ju bevarade i Norge, men de har funnits i hela Skandinavien från början. Den äldsta egentligen sortens kyrkobyggnader vi har, som finns från den tidiga missionstiden och framåt, och fram till man bygger stenkyrkor. Och som det ni ser från övre bilden är ju alltså en rekonstruktion av hur det här Uppåkra huset skulle vara konstruerat. Sen ser ni bildet på stavkyrkors inre, och tittar man på det där så är det väldigt närliggande faktiskt. Det är en konstruktionstyp som är väldigt likartad. Det finns också en sån här stavkyrka som är grävd i lite senare tid, en plats som heter Klostersta, eller Klåsta heter den egentligen från början, ligger utanför Vadstena i Östergötland. En kyrka som övergavs på 1500-talet. Där fanns en rundkyrka i sig, en väldigt unik eller speciell historia som finns i ruin då. Men intill den hittades också en ännu äldre stavkyrka. Och det är den ni ser planen på här, och det kanske är svårt om man inte ritar in det. Men
grundplanet i den här stavkyrkan, som i sig är väldigt typiskt för många stavkyrkar och allt att döma, den är väldigt nära liggande den som man har på Uppåkrahuset till exempel. Så det, och det är ju en gammal tanke att det skulle finnas ett släktskap mellan förkristna kultbyggnader och stavkyrkorna. Det är egentligen två skolor i det där. Va? Den ena menar att stavkyrkan är en översättning av stenarkitektur som fanns på kontinenten under den här tiden. Medan den andra är att stavkyrkorna är en sorts kontinuitet från förkristen byggnadskonst i Skandinavien och sen att den får en kristen tappning. Då. Tittar man på de här stavkyrkorna, som här är Borgund i Norge, en av de här fribevarade stavkyrkorna då som finns, så är det ju anslående hur pass nära det ligger, hur man skulle faktiskt kunna rekonstruera sådana här hus. Vi rekonstruerar dem ju sällan så, för de här hallarna så blir ofta långsmala, eller långa, ganska låga saker. Men det talas faktiskt om det höga huset i de förkristna källorna till exempel. Och tittar man på dimensionerna på de här inre stolparna, så har de av allt att döma kunnat bära upp ganska höga konstruktioner. Så en sån här lite mer tornliknande historia är helt rimlig för många sådana här byggnader. Det här annars, om det finns en sorts kontinuitet mellan det förkristna och det tidiga kristna, det är ju i sig en stor forskningsfråga, en tvistefråga bland arkeologer och historiker. Va? Religionshistoriker inte minst. För det är en bild är att det sker en sorts konflikt och det är ett totalt brott mot det gamla samhället. Men den andra, vilken jag själv då ska jag säga ansluta mig till, är ju att det inte riktigt gick till så. Visst är det ju ett starkt brott när man sen blir kristen i ordets bemärkelse. Men det gamla skandinaviska samhället och traditionen var ju inte så här doktrinär. Man hade ju inte en kanon man skulle hålla sig till, utan religionen kallas ju egentligen sed eller fornsed, vad man gör som man alltid har gjort egentligen. Så att inkorporera något nytt var inte så svårt för de förkristna skandinaverna sannolikt, men den dag sen kyrkan får makt i Skandinavien, då, det är då först man liksom drar åt skruvarna, om man säger så. Så under de första århundrarna kan man mycket väl tänka sig att det var ganska tolerant och ganska så lätt att samexistera och också att blanda saker. Och det har ju alltså tvistats i om de forna kultplatserna också är de senare kyrkoplatserna. Och varför man i sådana fall gör så. Det finns ju sådana här exempel som Forsby i Västergötland, där kyrkan är byggd på en förkristen gravhög till exempel. Det finns ju ofta en stark närhet. Många tidigkristna platser heter ju något som Fröslunda och andra sådana saker. Torslunda, Fröslunda och så, va? Frövi och så. Alltså helt, inte bara förkristna namn, utan definitivt förkristna kultplatsnamn också. Och där skulle man kunna tolka som att kyrkan vill på något vis döda den gamla kultens plats och lägga helgedomen där. Eller alternativt att man då vill ha en kontinuitet, platskontinuitet. Och jag tycker ju allt talar för det senare. För skulle man vilja döda platsen, så skulle man ju inte kalla den för en sån sak som Fröby eller sådär. Tittar man på stavkyrkorna så ser man ju också att där har man ju en stil och ornamentik och sånt som är rent skandinavisk vikingatida stil då, i många fall. Urnäs stavkyrka som ni ser av djuren uppe till höger där har ju till och med ett guldkorn till namnet på en vikingatida stil och Urnäs stilen. Det finns det här som är i Bölunds smed då, en av de här traditionerna, fornalda traditionerna som fanns i det skandinaviska samhället. Hället avbildar också på en kyrka, en rent förkristen myt då. Och den här portalen till Borgund stavkyrka skulle man ju mycket väl kunna tänka sig fanns i en förkristen byggnad lika väl. Och samma sak med den här avslutningen på taken då, som påminner om drakhuven och så. Så det är alltså en ganska god, om vi ska närma oss lite hur en sån här byggnad kunna se ut, så ja, titta på stavkyrkorna skulle jag säga. Nu ska vi avsluta genom att gå tillbaka till Gamla Uppsala här. Det är ju så att Gamla Uppsala har ju också på senare år varit föremål för rätt mycket undersökningar. Och både sådana som var forskningsgrävningar från min egen institution. Jag ska säga att det är inte jag som har gjort dem, utan det är den här John Ljungqvist framförallt. Och sen har det också varit ett väldigt stort sånt här uppdragsarkeologiskt projekt i alldeles i anslutning till platsen.
just när man skulle göra en ny tunnel för järnvägen förbi där. Man tog att schakta upp ett sorts tråg har det kallats, som med ganska stora arbeten alltså. Alldeles i anslutning till fornminnesområdet där, eller i fornminnesområdet, men inte i så att säga, det gamla centrat på det då. Men det här var ju ett fantastiskt projekt och som pågick under några år och man hittade ju mycket där och inte minst spektakulärt på den här stora stolpraden, alltså kilometerlång med gigantiska stolpar som sträckte sig ut på det som kallas för Vattholmavägen, var ner från Fyrisån och upp till gamla Uppsala. Ni ser sträckningen i rött där på kartan. Sen fanns det också, man vet att det finns mer av det här i vinkelrätt då, som ligger i andra delar av Uppsala. Och det här är alltså ett monumentalt arbete från 600-talet då. Vi är före Adams tid här också, så det här är ju en i gränsen folkvandringstid, eller 500-talet, kring 600 gränsen folkvandringstid, väntetid kan man säga. Men alltså det här är ju stolpål som har varit, man räknar med att de har varit kanske på 10 meter höga och stått på en linje då, som en processionsväg. Arkeologerna som jobbade med det gjorde på hemsidan en mycket blygsam sån här rekonstruktion där uppe som ni ser, som man ofta gör som arkeolog. Man vill inte liksom förvirra blicken, men det kanske är just det man gör, för tittar man på det där så inte tusan hade varit ett gäng telefonstolpar som stod där, det var inte ett ögonblick på alltså, utan titta på stavkyrkorna igen, säger jag. Det har varit något alldeles magnifikt detta som stod där från början. Ni ser här en av arkeologerna i ett av de här stolpålen, va? Det fanns bevarat trä i botten också, så därför man kunde få ganska exakta dateringar på det här också. Men den står under rätt kort tid. Ni ser också bilden på den långa raden här ut med Vattholmavägen, hur den sträcker sig som en pelarrad, alltså det är ju en träpelarrad, det här får man säga. Så att det här visar ju inte någonting om Adams tempel, men det visar i ännu högre grad vilken monumental plats Uppsala är. Och som sagt, det har grävts mer också uppe kring kyrkan här. Ett resultat av det var att det hittades faktiskt en ny storhög också, en som inte varit känd tidigare, som man trodde var en husplatå. Om ni har varit i Gamla Uppsala, vilket jag hoppas de flesta har varit, så är det som är Odensborg då, den här restaurangen och kafeterian som har funnits sedan nationalromantikens dagar, och kyrkan, där finns det då en sorts förhöjning som man inte riktigt tänker på mitt vid kyrkogårdsmuren egentligen, och där ligger det alltså en hög till som John Ljungqvist och kompani grävde fram själva kärnlösen till, så man kan se att den där har varit en inte fullt så stor hög som de tre monumentala, men i alla fall en riktigt stor hög i sig, som då har sedan under medeltiden eller sen förkristen tid planats ut till en boplatsplatå förmodligen. Sen är det också så en annan sak som har gjorts, det är ett förnyat intresse för det här som Sune Lindqvist faktiskt undersökte under kyrkan på 1920-talet. Och nu är det där inte tillgängligt ofta, men den här bilden ni ser uppe till vänster, den tog jag själv förra hösten när jag fick komma ner och krypa under golvet där, för att det är så att den här grävningen, den finns bevarad där från 20-talet under golvet i kyrkan, det är ett trägolv över. Det visste jag inte, man får krypa för det var någon meter högt sådär, och väldigt dammigt, men i alla fall, det finns alla lager som är bevarat. Och John Ljungqvists gäng då, de har också tagit några nya prover på det där, och det har visat sig att de här lagren under är ju alltså yngre järnålder, så det är det som Sune Lindqvist först tänkte sig, snarast Adams tid och vikingatid. Men som sagt, återigen inte bevisat att det är templet som ligger där, men det är i alla fall rätt tid, och där har vi den tiden, men inte i övrigt då. Och saken är ju den att skulle man titta på den här platsen i sig, var det skulle vara mest rimligt att man hade haft templet, om vi tittar också på den här kultkontinuitet i andra sammanhang, så är det ju faktiskt just där kyrkan står, och det är där det skulle vara absolut svårast att hitta det faktiskt, för där har dels kyrkobyggnationen, alltså där katedralbygget under medeltid, sen runt omkring också alla gravgrävningar under århundradet, så det här blev ju en församlingskyrka sen så småningom, och används ju än idag, alltså det är mitt i en kyrkogård detta. Så det vore väldigt svårt att hitta den, men förmodligen den mest givande stället att hålla på
och fortsätta, det vore att faktiskt fortsätta lite med den här grejen under kyrkan, och vilket skulle kräva ganska små ingrepp kanske, för att det handlar mycket om dateringar och så, för att göra det här troligt i alla fall. Ska man sedan få ett grepp om vad som skulle kunna funnits på den här platsen, så idag tittar man på kyrkan, och inte för att den här klockstapeln skulle vara från vikingatid på något sätt, men den här klockstapeln som står norr om Gamla Uppsala kyrka, ser ni hur den är konstruerad, om ni får möjlighet att gå in i den ska ni göra det, för att den är uppbyggd av fyra stycken jättelika takbärande stolpar som dessutom är klädda med sådana här gammaldags spån där inne och kärnor också. Sen har man klätt den här. Men tittar man på den konstruktionen och den ser ut, om man skulle förstora detta så är det sannolikt en ganska bra bild av hur ett kulthus kan ha sett ut i sin mycket högre form än vad man ofta tänker sig. I en av rekonstruktionerna, ni såg en annan förut utav kulthuset i Uppåkra, så har man faktiskt tagit fasta lite på det. För den som ni ser där uppe då, det är en annan rekonstruktion på det som skulle kanske matcha de här stora inre stolparna lite bättre. Och tittar man faktiskt på en del av de här norska stavkyrkorna, en del har ju rekonstruerats i senare tid och kanske var renare i sin form lite tidigare. Det här är Reimlis stavkyrka i en avdelning från 1800-talet då. Och tittar ni på den så tror jag att man kan få en väldigt god uppfattning av hur sånt här hus skulle kunna se ut faktiskt i sin grundform. För ni ser det är en yttre vägglinje så här, som har ett högre parti som i sig vilar på stora stolpar så här, som skulle just ge de här riktiga stolpavtrycken i marken, som man kan se medan den yttre vägglinjen inte alls blir på samma sätt. Så jag kan ju inte bevisa att templet står där kyrkan var, men jag brukar avsluta med den här bilden, för om man står här vid högarna idag och tittar och ser taket här bara på kyrkan och ska hitta en plats där kanske Adams tempel stod faktiskt, och där man kan se, läsa hans beskrivning av det då, som han inte hade sett själv, men som han ändå hade väldigt nära kontakt med genom Sven Estridsson då, den danske kungen, som hade delvis växt upp på platsen här. Så tror jag att det här, så här skulle det kunna sett ut när man såg templet där också, en ganska hög byggnad som förmodligen låg på samma plats. Och som sagt var, jag kan inte bevisa att templet låg där, och det vill jag inte göra heller, men skulle jag få facit så skulle jag satsa några tusen spänn på att den låg där i alla fall. Alla skulle få sätta emot. Men som sagt, så långt vi kommer ikväll, men jag tror faktiskt att inom några år så kan man nog få mera resultat kring platsen. För det är inte så nödvändigt så att vi kommer att hitta templet, men man kommer förhoppningsvis att hitta mer om den lite senare historien. För som det är nu så är det mycket glapp mellan alltså vändeltid, och vi har massor och storslag i miljö formades till vändeltid. Och sen det medeltida då ärkebiskopsgården och kyrkan, katedralen finns där. Men som sagt, det drunknar då i det senare där som var från Adamstid. Ja, då tackar jag för det här, och så har vi tid lite frågor tror jag också. Jättegammalt för hela historiska museet, och det känns lite konstigt att ge en bok till någon som skriver själv fantastiska böcker. Men du får en liten present från historiska museet. Tack så jättemycket. Och som Anders sa så kan vi ha en liten frågestund också. Jag kan tänka mig att det är några frågor som har dykt upp under föredraget. Så jag har mikrofonen med mig. Och det är bara att räcka upp handen så kommer jag strax fler. Det är bra. Du börjar räcka i första dag. Väldigt fin föreläsning. Jag undrar bara, du sa att idag man hittat 35 av de här små kulthusen. Jag förstår aldrig riktigt om det var på olika platser eller? Kan du berätta lite mer? Jo, ja, absolut. Nej, det kanske jag var lite snabb med. Nej, jo, det är på olika platser alltså. Det gräver ju ganska vanligt med gravplatser, kulturella platser
från sen bronsålder och järnålder. Det är alltså på olika platser, fast i några fall flera på samma också. Det finns en stor plats som heter Nibble som ligger strax väster om Enköping på väg mot Västerås. Ligger också i lägen och idag också en exploateringsundersökning. Fast den största rituella platsen på bronsålder som någonsin undersökts i landet. Och där, om jag inte missminner mig, så var det ju tre byggnader av motsvarande slag bara på den platsen faktiskt, som man skulle kunna producera på det här sättet. Och det har kommit på nästan varje sån lokaler så kommer de här platserna. Och det kan man ju tycka lite mystiskt i synen, men det är nog tvärtom va, innan det. De är så speciella och man hade inte ögonen på de här tidigare va. Sen var det lyckosamt nog att vi var några stycken som hittade några sådana här väldigt tydliga exempel ganska samtidigt då för 25 år. Och nu så tittar man efter på ett annat sätt. Så det är alltså olika platser. Men om det är 35 hus så kanske det handlar om 15-20 platser för dagens 20. Ja, hej. Jo, det finns ju ett kultplats också i Jordbro. Jordbro gravfältet har ju utretts. Och vi vill ju bygga upp tempel där och vi behöver all hjälp vi kan få. Så. Men har du någon aning vad som... För det är en område som heter Karlsvi och Åby och... Har du någon information om det? Nej, inte du vet nog mer än mig om just det. Jag skulle jag missa. Okay. Jag känner till Jordbro och så, va? Men inte i något detalj. Så jag kan nog inte... Ja. Så vi ska bygga ett tempel och ni kan se det på webbsidan loveorder.info. Tack. Jag undrar bara... Alla de här lämningarna som jag förstått som du pratar om idag är ju södra här i Sverige. Hur ser det ut? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Att jag pratar, jag har föreläst med bronsålder för studenterna just nu i Uppsala i den kursen. Och det är ju så att vi pratar ju väldigt mycket om så att säga, alla perioder egentligen så handlar det ju tyvärr då på ett sätt om den södra delen. Va? För norr- och dalälven ser det i stort sett annorlunda ut förutom kust. Landet har man inte med den här filmen. Så mycket av de här filmen finns bara i södra delen och sen är det helt annorlunda. För speciellt inlandet där det är mycket mer jakt- och fångstkultur långt fram i tiden. Så det här som, när man tittar på de här platserna, centralplatserna, det finns ju ute med Norrlandskusten några sådana här platser där man skulle kunna tänka sig det. Men jag vet faktiskt inga fynd av det här som har gjorts norr om Rasbjörnland faktiskt när det gäller sådana här byggnader. Men det kan mycket väl finnas ut med kusten, va? För att där har man väldigt, det var ju vattenvägarna som var viktiga, va? Ända fram till Ångans tidevarv egentligen. Va? Så att, jag menar, Norrlandskusten var väldigt integrerad med det här som dels Mälardalen men också faktiskt den sydskandinaviska kulturen i allmänhet. Alltså. Men att färda skriven i landet, det var väldigt annorlunda va, till långt fram. Ja, i de isländska dokumenten, bland annat Snorre, finns ju en del skildringar av kulthus, ofta som små kulthus. Finns det någon samstämmighet mellan de fynd, som, alltså relativt sena fynd som finns från vikingatiden och de skildringar som finns som känner? Ja, absolut. Det kan man ju säga för de här... Som det här huset i Borg, då, som är Borg i Östergötland som jag visar och som det finns nu ett antal exempel. De skulle ju mycket väl kunna stämma överens med sådana bilder. Sen finns det ju en annan bild också i det isländska materialet där det ju verkar ju som att man har haft hovet eller gudahovet som en del i en annan byggnad. Men det skulle å andra sidan kunna stämma in på många av de här halvbyggnaderna också. Så det är ju inte säkert att sluta på ett sätt och det skulle jag inte bli möjligt. Jag tror att man hade... Helt säkert kultplatser, viktiga kultplatser i det fria, det har vi bevisat. Då. Det finns en plats som heter Lunda som utgrävarna och sitter här borta. Och Johan Andersson som jobbar på museet här till exempel som är vikingatid som är väldigt tydlig som utomhuslokal. Samtidigt som det finns
tydliga inomhuslokaler. Ja, det har funnits en variation. Så det här att det har funnits kulturhus ska inte ses som motsatser igen. Det är inte så att jag skulle vilja visa att det inte var ut på olika sätt. Det var det definitivt alltså. Nej. Jo, jag tänkte på de här stolparna på Uppsala. Det är så otroliga kraftiga fundament och sånt. Det känns som att det är ett onödigt arbete om det bara är en stolpe som ska stå där och vara där uppe själv. För man måste ha burit upp någonting med sån kraftig konstruktion. Ja, alltså man skulle ju kunna tänka sig att det har varit någon sorts arkitrav ovanpå också. Så här, alltså det har varit. Men det vet man ju inte. Va? Det skulle ju också kunna vara så att det är riktigt gigantiska trämonument helt enkelt, eller stolpkaraktär, eller att man har haft det här nästan som en pelarad. För det finns de, men det är ju spekulationer alltid om att man skulle vara inspirerad av just pelare. Det är ju idag väldigt etablerat att många var ju ute i Europa vid den här tiden, inte minst i militära ärenden och så. Man har sett de senromerska, bysantinska platserna och pelarader och så i tempelområden och annat, så att man skulle kunna inspireras av det. Och då skulle man kunna tänka sig att det var träpelare helt enkelt som man satt upp. Men visst, jag har också tänkt tanken där, visst skulle man kunna tänka sig att det låg någonting mer uppe på det här, men det vet vi ju inte, för det som man kan bara konstatera att det är riktigt, riktigt välgjort om man säger så, de stora monumentala stolparna. Kan det vara en akvedukt? Den delen har faktiskt inte hört, det tror jag, inte riktigt funkar där faktiskt, men jag tror att de flesta är inne på också att det har liksom med någon form, antingen processionsväg in eller annars inhängnad av heliga området. Jag skulle bara vilja att du upprepade vad definitionen för ett eventuellt kulthus är. Du sa att det är 4 eller 8 ganska kraftiga stolpar. Hur vet man om man har hittat det? Ja, det är ju en bra fråga, för det är som sagt, den hänger lite ihop med andra. Att det såg inte ut på ett sätt heller. De här kraftiga stolparna inne, det är ju just sånt som det här uppåkarhuset till exempel. Vissa vanliga halvbyggnader också, där man kan se att de har en speciell konstruktion, men de behöver inte nödvändigtvis vara ett kulthus, utan det får man avgöra med fynden som hamnar där uppe, som finns där också. Att det finns inga spår utav att man har haft ett bostadshus, och det finns den här rituella dispositioner av speciella material och sånt. Men sånt som det här uppåkra huset är också väldigt speciellt, för att det har man då byggt upp på samma plats. Jag tror det är 8 gånger eller något sånt där, liksom på precis samma plats och i exakt samma form också. Alltså det har varit något väldigt viktigt med den här platsen, med det där huset, just att det ska vara där. Så att... Ja, där har vi sista frågan för idag. Återigen, tack för din föreläsning. När man tittar på kulthus och olika kultplatser, man hade ju många gudar, kan man tänka sig att det var olika ritualer på olika ställen beroende på vilken gud det var man skulle offra till det? Ja, det kan man ju absolut göra, för det är ju som du säger, att vad vi vet om det förkristna, så hade man ju olika gudar, de hade ju dels olika funktioner också naturligtvis, man kopplade till olika i väder och krig och fruktbarhet och andra saker. Så visst kan man tänka sig det. Och det är ju möjligt att man så att säga skulle ha vissa ritualer eller kanske tillbe vissa gudar eller dyrka vissa gudar, som man säger, tillbe en specifik sak, så kanske man inte gjorde. Men just att man dyrkade vissa gudar i det fria, speciella skäl då, och att man gjorde andra saker i byggnader alltså. Men det är ju... Tyvärr får det bara bli spekulationer där. Det finns ju ganska få ändå konkreta berättelser, ofta då i sagorna, om hur man har bedrivit kult. Och det finns ju en beskrivning till exempel av ett offer till gudinnan Fröja på ett stenaltare som religionshistorikerna menar skulle vara, det borde benämnas då Harjat, att Harjat skulle vara ett stenaltare egentligen. Men
Det finns ju ingen beskrivning heller om harget ligger i det fria eller inne i en byggnad i det fallet till exempel. Men det kan mycket väl vara så skulle jag säga, för det finns en variation där alldeles uppenbart. Underbart. Ja, Anders, tack igen för ett underbart föreläsning. Jag tycker att han är med oss. Allihopa kom och ha en riktigt trevlig helg. Hej då! Hej då! Du har tagit kostnader? Nej, jag har inte tagit den. Men jag ska ta dem. Har ni bråttom? Vi kan väl sätta oss och utbyta lite. Vad har du tänkt att få tempel? Hejsan. Ja, hej för dig. Ja, vad sa du för ställe? Vad sa du för webbadress? Det finns Love Order. Love Order. .info. Skriv upp det. Det är inte lätt att komma ihåg. Är det love som älskar på engelska? Det är ju kärlekskult. Det är inte dödskult som det är. Annars brukar bara skriga och elena. Ja, de brukar ju blanda det lite, känns det som. Vi satt och tittade precis på din hemsida där. Den är ju på engelska, okay. Ja, så det är en världsordning, ja. Kärleksordning. Okay. Med jordbro. Ja, för det finns ju ett väldigt... Ja, vi hade... var det höstbok vi hade där förra året? Så. Jaha. Ja. Vi är lite så här... Vi är lite så här åt... troende. Vad fantastiskt. Men vi kommer från olika samfund. Fantastiskt, för det är ju ni som ska bygga upp kärleksordningen. Love. Ja, det vet jag inte kanske. Ja, vi är inte helt främmande för de våldsamma aspekterna. Ja, men det blir stora nu så att du ska bygga. Ja, det kommer ju behövas också att rensa. Sorry, I love. Love. Just kärlek. Love. Order. Och sen är det order. Loveorder.info. Ja, loveorder.info. Ja.